Norrlands Elitserie finalen. Strukna hästar 10 och 11. Och de har 100 meter till start. Den lämnar startbilen fältet utifrån nummer 2 Global Adventure. Ännu längre ut kommer nummer 5 Bear Before Liquor. 5 Bear Before Liquor tar hand om ledningen. Där bakom som andra följer 2 Global Adventure. Där har vi Barley Sugar. Första häst nu i andra spår på väg framåt. Kastar Erik ut 2 Global Adventure på väg framåt ledningen. Galopp för ett Libertän. Då har vi strax ledarskifte där framme, Global Adventure. Med där bakom kommer också 3 Power. Vi kommer upp till 500 meter, Global Adventure. Får nu strax nummer 3 Power på utsidan. Vi öppnar halvvarvet på en 11,6. Då parkerar nummer 3 Power utvändigt. Bear Before Liquor följer som tredje där bakom. Nummer 4 Barley Sugar. Lucka till 9 Sherlock. Har bakom sig nummer 6 Boston Flip och pressar 3 Power på ledaren Global Adventure. Får dock in med ett svar där invändigt än så länge. Vi har längre ner ett andra spår också. Pretty Boy Floyd 8 Engels Sargo. Vi kommer nu strax upp till passering 1000 meter. Global Adventure Power sida vid sida. Nu öppnar varvet på 1.12,5. När vi nu strax ska ut på slutvarvet, Global Adventure Power, vi har där bakom Bear Before Liquor. Barley Sugar följer som fjärde, har på utsidan 7 Pretty Boy Floyd, invändigt Sherlock, Engels Argon finns i andra, Boston Flip ansluter det gör också ett Libertän. Men de har långt fram till en krigande duo där framme med Global Adventure Power som tredje Bear Before Liquor. Barley Sugar följer som fjärde. Vi har Pretty Boy Floyd där utvändigt som första häst lite längre ner. Vi har nu avverkat 1500 meter. De där två Global Adventure Power har nu lämnat de övriga med en 50 meter. Vi går in i slutsvängen. En till synes två hästar strid med 500 meter kvar. Leder gör Global Adventure Power på utsidan. 400 kvar. Power Global Adventure kommer nu strax in för upplopp sida vid sida. De har fullständigt akterseglat resten av gänget när vi nu har dem in för upplopp. Global Adventure Power sida vid sida nu med 200 meter kvar. Global Adventure Power, Power Global Adventure. Längden till godo till nummer 2 Global Adventure som har ett huvud före de övriga. De är Power som dock närmar sig dock i slutskedet där. Vi gör inte mer spännande än att Global Adventure vinner. Erik säger nej, det var inte så dåligt. De är ju inte direkt så de slår frivolt i mina cirkel. Det är ett härdat gäng när det gäller segrar, så de är väl nöjda. Så det är lagom som man är. Sjunger inombords. Ja. Ja. Erik delar ut lite kramar också. Och det får väl han göra också till skötare. Till hästens också. Ja. Vilket race det blev, Erik. Ja, det var två fantastiska individer. Ja, berätta om inledningen. Du hann inte svara upp ledningen. Nej, jag tror med kniven på strupen så kanske jag hade kunnat hålla ute Per. Men det kändes ju kanske lite onödigt. Och sen hade jag inte bestämt mig helt säkert på förhand hur jag ville göra. Men han kändes så ruskigt fin ut på första långsidan. Och även om jag har väldigt stor respekt för Power så kändes det lite som att jag ville prova. Han har ju faktiskt visat väldigt många gånger att han är bra den här. Och upploppen ner då, det var lite grann ändå ge och ta. Ja, det var verkligen fight. Och de båda två verkligen gav järnet. Det var inte så att varken jag eller Robban behövde jaga på dem. Utan man nästan ser på dem och känner på dem att de båda två ville vara först. Nu hade vi fick gå invändigt och drog nytta av det så att säga. Men det är faktiskt häftigt att köra en sån här häst. Men även en sån motståndare. När man har två fina individer. Springer sida vid sida och ger allt. Det är någonting speciellt med det. Ja, du hann väl inte se det, men jag tror att trean i mål var 60-70 meter efter. Det måste ju vara ganska fantastiskt. Ja, vi konstaterade både jag och Robban efteråt att det var långt ner. Men så blir det också när du kör 12,5 första varvet och 12,5 andra. Och det är treåringar. Det är nya tider.
en bra kväll på jobbet. En fantastisk 4-åring och en fantastisk 3-åring. Ja, verkligen. Jag känner mig tjatig, men jag säger det ändå. Jag är tacksam över vad stall Svante Båt betyder för mig och de chanserna jag får. Det kommer upp här, som du säger, och få köra 2 hästar som är satta i extremt fint skick. Det är otroligt. Man blir ödmjuk och jag är väldigt tacksam. Stort grattis. Tack så mycket. Naturligtvis till Svante Båt och skötare och Växtrans El-gänget som är här och hälsar på oss.